to clear the knee. Har ni varit högre upp? Vart är han? Röd ovanför oss. Röd. Tredje våningen. Röd. Tog han som kom in. Fan, var det där fan? Boss. De kommer in. Japp. Röd. Tredje våningen. Träff! Nej, okej. Vi tar ju trappan upp där. Nej, vi går över där. Åh jävla, där har du rök. Japp. Pass. Han kommer. Där. Nej, tack. Precis i öppningen, så de måste gå in. Vad tror du? Nu går den. Kontakt. Han är nere, bra. Ja. Jag vill gå. Ta. Nej, men du är avspärrat. Jo, om du vill. Ja. Kul att droppa en smoke längst uppifrån. Alltså, grejen är inte bara den, men... Jag får faktiskt lite svindel av det där. Kom eller? Det här är coolt. Här någonstans. Ska vi gå upp eller? Eller ska vi hålla oss? Ja. Ingången kommer smoke nu. Lysande. Vi röker ut oss själva. Ja, men välkommen och kolla på den fina röken. Jag har en smoke kvar sen.
blöt om fötterna. Det här var inte bra för... Oh my god. Det här var inte det bästa för skorna. Så sticker ut huvudet hela tiden. Du såg han vid öppna dörren. Ja. Ser du? Ser du? Här. Öppna dörren, han som vi träffade där uppe, där tyckte jag såg en folk. Han ser väldigt god ut, med tanke på att han ser ut avancerad mot oss. Ja. Den ser cool ut. Röda. Ja. Yes, uppfattat. Oh, sniper, fjärde, femte våningen. Jesus fucking Christ. Till vänster om ensatta fönstret med fläkt i. Där har du ingången. Tja, det ser ut. Pass på. Melle!
upp, dra upp. Fucking Christ. Dead man walking. Åh, jag behöver en höft dra upp. Sprang ut, borde vara ut.